Ja, jag kom nog typ 76 tror jag det var. Perra Karlström och Lennart Sjödåker tränade här då när jag kom hit. Så att jag tror det var 76 ungefär jag kom. För att jag gick till Mora nog, var det 83-84 den säsongen. Så att jag var här 7 år, så att 75-76 gick jag hit då. Och då kom jag från IFK Ore division 3 då och hoppade in här och fick börja stå på en gång då. Så att det var ju ett stort steg man tog liksom. Jag hade ju bara spelat division 3 tidigare, så att och det gick bra på en gång jag kom hit. Jag kommer ihåg Lennart Sjödåker på en träning och kom ställde sig bredvid mig och sa: "Det går gött åt dig", tyckte man. Ja. Titta på mig. Ja, vadå? Jag måste inte, jag målvakt, det ska väl rädda. Ja, du är långt tillbaka där. Ja. Ja, herregud. Ja, men det var skitkul. Det var roligt att vara här nere. Det var ju det. Man hade ju sånt där intresse också, så att det var ju man ville ju leverera. Det var ju bara så. Man hade den där instinkten i huvudet hela tiden. Ingenting var omöjligt. Nej. Det var bara att gå in och köra, och man såg ju bara lösningar på allt. Det var ju så. Nej, men det var en härlig tid. Det var ju det. Så var det, det var det som var så tryggt när man kom till Malung. Det var bara att jag skulle stå bara. Och då hade man den liksom inställningen att ja, det var att köra. Ja, jag bodde i Orsa första året, men sen bodde jag i Furedal, du vet. Så att det var ju en bra bit att åka. Jag missade väl bara en enda seriematch på 7 säsonger. Annars stod jag varenda match. Men den matchen var jag, den gången var jag så pass hög feber så jag gick inte att åka ner alltså. Annars hade jag inte haft den febern, då hade jag ju kunnat, då hade jag stått varenda match på 7 säsonger. Imponerande. Det var helt otroligt att kroppen höll liksom. Men då fick man leverera. Vi var ju rätt duktiga. Vi tog oss fram i serierna faktiskt.